Ha. Lo. Hallå. Så, då ska vi se. Var du här inne i förmiddags? Nej, det var inte. Hallå. Hej. Du. Ja, gjorde du inte det? Funkar det? Du kör ju ändå den gamla, eller gamla modulerna. Nej, jag borde med ha lagat saker än tätt sönder saker. Ja.
Jösses. Ja. Ska vi föreläsa, pojkar? Kan ni vara med? Ja. Vilket koma med ni på? Fem, sex? Samma? Ja, det är rätt så bra då. Då har det flutit på bra. Är kursen för lätt? Är kursen behaglig? Är den behaglig? Är JavaScript-kursen svårare än denna? Du tycker det? Tvärtom. Jag har inte designen är lite krånglig för mig. Designen jobbar för dig? Ja, okej. Okay. Ja, vi har olika sätt att uppleva de här sakerna, men det var bra då. Ja, det gör inte så där jättemycket om inte kursen är jättejobbig. Annars brukar jag alltid vilja göra såna jättetunga, svåra kurser. Mycket saker som man ska göra, men jag tror att faktiskt den versionen av kursen som vi har framför oss nu, jag har skalat bort väldigt mycket saker. Så jag hoppas att den närmar sig en renodlad kurs. Design som funkar bra. Jag ska ha slides. Så vi köper dem. Och det är tre olika delar på dem. Jag ska göra någon liten tillbakablick över de kursmomenten som vi haft hela kursen. Som har tagit oss fram till kursmoment 6. Där. Kanske är det vissa som tycker att just det som är innehållet 6:an, det är det som är så. Design. Så. Att designa en webbplats och få den att se ut på olika sätt. Vi kikar på det och så prata lite om designelement och principer. Emil pratade om det en hel del igår och visade material, så att jag tar det lite kortare. Och slutet så har vi några bilder på dålig design och se om vi kan lära oss någonting om det. Så. Denna bilden är med. Denna bilden är med för på något sätt exemplifiera kursmomentet. Jag vet inte riktigt. Det är någon. De använder den tavlan undervisningen och pratar om den. Vad är det? Vincent som har målat den. Van Gogh. En tavla. Någon gång 1889 eller någonting sånt här. Den hänger på museum i USA. Och så om man bara tittar på en sån här. Nu är detta konst. Då bara en massa olika streck. Så, ja, men den ser väl bra ut. Om inte jag visste att det just var Vincent som hade målat den, så kanske jag inte hade lagt så mycket. Mycket ord vid den. Ja, men den ser väl bra ut. Jag har sett många sådana likadana tavlor. Målade på ett visst sätt. Och visst, jag kan se att denna, just i samband med detta kursmomentet, så har den vissa saker som pratar om designprinciper. Det har någon intressant rörelse i den. Och kanske kan det vara så att om jag står här och tittar på tavlan så skulle jag kunna uppfatta den som intressant, för jag dyker ner i den och kan inte släppa den. Så visst kan det vara så. Kul tavla. Men om man läser om den. Så säger de att detta är hans, vad står det, Magnus Opum, sån stora tavla liksom. Den tar en av hans tavlor som liksom markerade en storhetstid i Van Gogh. Och så funderar man på varför de säger så, och så läser man vidare och så tittar man på vad man har. Okej, han hade skrivit in sig själv på något skulle ta en slavigt sinnessjukhus eller någonting sånt. Han skulle vila upp sig. Och så satt han. Så att detta skulle vara någon vy från södra Frankrike där han satt och målade. Och så målade han en 20-tal sådana här liknande tavlor. Detta skulle vara tydligen var den enda tavlan som hade då natten som tema. Men man ser att flera av hans tavlor har återkommande. Och så bygger man upp en berättelse om tavlan. Och ibland så kan ju den berättelsen om en design,
som i detta fallet då är en tavla. På något sätt var minst lika viktig, minst lika intressant för hur folk upplever det, som att bara titta på den. Så om det hade varit någon slumpmässig målare som hade gjort denna, så hade jag kanske sagt, det var en spännande tavla. Det var intressant. Det hände någonting i den. Men om man kopplar den till Vincent van Gogh och den, om man, någon har definierat den som hans stora tavla, att den har påverkat många andra tavlor och sätt att måla, så blir det helt plötsligt en annan sak. Och kanske ska vi ta med oss det någonstans i när vi tittar på sånt. Nu pratar vi mestadels om design och sånt. Men historien bakom kan vara en designad webbplats naturligtvis, med designade saker, så att den har någon form av proveniens. Någon historik. Om man lyckas bygga upp det kring objekt, så kan man få dem att leva mycket mer. Det är nästan som att man kan säga att just en tavla eller en webbplats. Men jag bygger upp någonting så att du får någon form av själ, någon form av mening, som gör allting lite mer spännande, lite mer intressant för den som är lite mer insatt. Man dras in i det. Och lite apropå det, så kan vi kika på, vi fick ett tips i morse på chatten. En S-kvist. Detta är IRC-chatten, och vi brukar hänga då. Så vi fick ett tips idag, så vi kan kika på den. Den passar väl bra som ett exempel till en designad webbplats då. Lite annorlunda. Niklas, han jobbar på ett företag. Han gick ut designprogrammet i våras. Distansprogrammet, webbprogrammering. Så han är en webbprogrammerare, precis som sådana som ni ska bli då. Och så visade han upp en webbplats. Nu spelar han musik, så jag vet inte riktigt hur jag kan stänga av det. Det hörs inte på streamen. Gör det inte. Men vi kikar på det. Detta är en webbplats. Och så har vi pratat om webbdesign hela kursen. Och så kikar vi på vad detta då kan vara. Undrar om jag kan sätta... Oj, nu satte jag på ljudet också i streamen. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Ska se om jag låter det. Så detta är liksom en webbplats. Och nu visste ju inte jag vem Alan Walker var när jag klickade upp den. Om typ en artist. Alla andra visste vem det var. Det var bara jag som inte visste det. Jag stänger av musiken. Men... Och så håller den där på och så spelar den in någonting. Och när den där är färdig, så kommer man fram till någon sån här grej då. Så det är fortfarande webbplats. Jag vet inte om det var för att releasa någon ny skiva eller någonting som man har gjort då. Ja. Så detta är ju en variant av webbplats design. På ett lite annat sätt än vad vi pratar om i den här kursen då. Det blir en helhet. Sen ska man då... Om man nu inte hade något lösenord, så ska man ha lite koll. Så det är då någon frågeställning innan man ens kommer in i webbplatsen. Och då fick jag förklarat för mig av Niklas och Majotan då. Okay. För hans fanbase, de fansen som han har, de tycker om såna här... lite klurigheter och sånt. Så om man inte kan komma åt hans webbplats, så måste man klura ut den genom att fråga saker. Kanske är det ett sätt att inte just bygga upp någon proveniens, men att bygga upp någon form av historia, någon kännedom. Det här är inte bara en webbplats, för detta är en webbplats för bara de som vet hur man ska komma in här. Så att designa en sån här produkt kan vara mycket mer. Så om jag nu lyckas komma fram och lösa det där lösenordet någonstans. Jag kan inte stänga av ljud. Ja, där. Så får man till slut någon form av webbplats med... Så nu stänger jag av ljudet här. Som... Ja, kanske måste vara inlagen, men jag kunde lyssna på hans musik och sånt. Så helt annorlunda
helt annorlunda webbplats än kanske vad man är van med idag. Men som bygger upp någon form av känsla för den här artisten då. Jag vill bara visa den, det var lite coolt. Samtidigt kan vi då inte riktigt det som vi pratar om. Samtidigt kan man fråga sig vad det innebär att vara sån webbplatsdesign för Niklas som har gjort den. Då. Eller han har varit med i teamet som har gjort den. Vad det innebär att vara en sån form av webbprogrammerare, designer. Tittar man på webbplatsen så är det mycket video och effekter. Han berättade lite vad det var för olika tekniker bakom och sånt med. Då. Olika typer av serverbaserade lösningar som kräver hardcore programmerare och mycket lastbalansering. För detta är en webbplats som åker ut till en mångmiljon publik och behöver klara att när alla fansen kommer dit och ska gå in där och så måste den funka lika bra. Så olika tekniker för att kunna lastbalansera som webbplats. Så de tekniska grejerna kan också vara viktiga för att hela den här coola designen som webbplatsen är ett exempel på ska hålla. För om många besökare och så kraschar det så lär ju hela det där konceptet falla platt. Så ja, vi tar lite varianter på det där. Så. Kan vi kika tillbaka lite för vi är snart i slutet på denna designkursen. Det är snart slut. Så ska vi se bara hur vi har tagit oss fram hit. Det allra första ni fick för någon månad sedan var att komma om 01 med en labbmiljö slängd på en del pilliga saker och få igång labbmiljön och POP-version och alltihopa. Ni fick också ett helt nytt ramverk, flat file content, ni fick lära i markdown, skriva innehåll i en webbplats med hjälp av det. En del mer tekniska verktyg, Git och GitHub och bygga webbplats med CSS. Så det var ju liksom starten på alltihopa. Inte så mycket design kanske, men väldigt mycket en ram som vi kunde jobba i. Och många bra att ha saker som man kan ha nytta av även som icke-design relaterat som då Git och GitHub och den typen av saker. Make, ordning och reda. Ja, okej, vi började någonstans där. Sen lärde vi oss less. Vi lärde oss less som programmeringsspråk för stylesheet. Vi lärde oss hur man jobbar med less-moduler. En del responsivitet pratade vi om. Vi lärde oss på något sätt att använda make-kommandot att bygga och kompilera ett tema och vad det kan innebära, felmeddelande och sådana saker. Som lärare så vill jag gärna tro att någonstans så får vi med oss ett sätt kring arbetssätt och struktur. Hur man kan jobba med stylesheet på detta vägen, på detta sättet då. Så kom igång med less så långt. Sen börjar vi väl dra oss någonstans in i designa saker lite mer då. Vi fortsätter med moduler för less, för det vill jag gärna poängtera. Och jag vill gärna lyfta fram grid-sakerna. Grid-tanken, att organisera sina delar av webbsidan in i ett rutnät. Både det där vertikala gridet så att alla får samma form av bredd. Men även i typografin så man får någon vertikal rytm i typografin. Och allting ska aligna gridet. Jag tycker inte att jag är jättemycket så här fyrkantig och gridfokuserad. Jag tycker inte det. För även om jag ger ett sånt väldigt ordning och reda strukturerat grid så tycker jag, i alla fall så inbillar jag mig det. För min del så är det ändå en form av frihet inom det här gridet. Kan jag göra precis vad jag vill nästan. Jag kan positionera saker utanför gridet. Jag kan justera lite saker så jag kan uppnå någon asymmetri i sidan. Så att jag tycker mer, för min del när jag använder det så tar jag det mer som en trygghet. Inget hinder mot att jag fritt ska kunna göra vad jag vill då. Ja, gridet var väl, jag vet inte. I den här kursen tidigare så har det ofta varit en sån tung bit att ta sig förbi då. Känns som det gick lite lättare i år. Vi får se.
VOD i alla fall fortsätter. Responsivitet, så är det en återkommande grej i kursen. Mer om less och less-moduler. Träna på det. Och på något sätt så vill jag fortsätta trycka in någon form av arbetssätt och struktur i hela hanteringen. Hur man jobbar med less, ja, som less-moduler. Hur man kan få in det i en webbplats. Sen tror jag att alla 60 videorna tog slut. Det var mycket video i början. Jag tror att det var också mycket video för att man skulle komma in i sakerna. För det var kanske svårt att skriva om hur man skulle göra. Det var lättare att visa det. Så sen har vi inga video. Så på något sätt så går kursen in i något nytt skeende. För ni har koll på läget och ni kan använda allting som vi har. Så nu handlar det mer om att träna sig i olika designbegrepp kanske. Lite så. Genom att bygga... Vi kör analyser och det kör vi igenom alla de här tre sista kursmomenten. För det är ett sätt att träna ögat och jobba med begreppen som vi har. Och fyran var färg. Jag vill på något sätt prata om färgteorier. Olika sätt att kombinera färger. Så att även någon som kanske inte normalt jobbar med färger och har lätt för det skulle kunna se hur webbplatsens färger är komponerade eller välja att komponera att välja ett färgschema utifrån vissa principer som ligger bakom dem. Så vi döpte ett kursmoment till färg. Sen valde vi att döpa ett kursmoment till bilder, det var förra kursmomentet. Det var mycket det var ändå mycket teknik bakom bilderna. Försöka inse hur mycket bilder väger i tyngd. Hur mycket de bidrar med för en webbsidas laddningstid. Att vi som webbprogrammerare kan behöva göra en del tekniska saker runt bilderna för att de ska funka inne i webbplatsen. Storleksmässigt och lite hur man... en viss hantering runt omkring det. Och genom att plocka fram vissa verktyg som man kunde jobba med och att... trycka in bilder i en blogg så hoppas jag att vi fick lite övning på den biten då. Så. Sen kommer vi fram till design. Någon gång så får jag sån kursfeedback som säger att när jag har gjort på ett visst sätt så är det någon annan som vill göra på ett helt annat sätt. Den vill göra tvärtom. Så ibland får jag såna kommentarer om att man ska börja med den här biten då. Börja med designprinciper och undervisa vad olika sätt att designa webbplatser och så bygger man upp det från det hållet. Så skulle man nog mer kunna göra. Men jag tror att någon bakomliggande plan är nog att jag vill ha med alla de här tekniska sakerna på plats innan jag känner att vi är redo att prata de här bitarna. Så därför är det ett sånt skeende då. Så förhoppningsvis har vi nu ett kursmoment 6 framme som... kan låta oss träna ytterligare på designen om våra tema och lyfta det förhoppningsvis en liten bit till. Och om inte annat så hoppas jag att vi får en del terminologi, termer med oss. Och prata om designen på en webbplats eller designen av andra saker också. Då. I form av designelement och designprinciper. Vi ska fortfarande göra en analys i detta kursmomentet då. Analysera någon webbplats, skriva upp lite om det. Och sen ska vi bygga två teman nu. Ett tema som där vi jobbar med designelement och ett tema som jobbar med designprinciper. Så vi kan kika lite vad det kan vara för någonting då. Emil körde lite om det igår så jag håller det hyfsat kort. En överflygning av det. Så. Så jag väljer att tolka designelement som någon form av konkreta verktyg för att utföra designprinciper. Så, konkreta saker som vi kan dumpa in i en webbplats. Så om vi tar någon lista på det så skulle det kunna vara bara punkter. Det kan vara linjer, streck. Det kan vara form av olika texturer. Jag vet inte, det finns inte så många webbplatser nu som längre, men tidigare så var det väldigt vanligt att man la en bakgrundsbild med någon form av textur, tegelstenar eller någonting sånt. Och så tänkte man att det gjorde hela webbplatsen lite snyggare. Jag vet inte, men den typen av saker. Olika mönster inne i det.
Man kan jobba med former, och former i detta fallet skulle kunna vara hur man väljer att lite kanske styla olika regioner på innehållsregioner i form av border kanske. Man framhäver vissa former på sidan. Vi har fler designelement. Färg är ett element som man kan använda och applicera på sin webbplatsdesign för att få den att se annorlunda ut. Färg i form av gradienter där färgerna går från en färg till en annan är ett sätt att jobba och påverka designen på webbplatsen. Kontrast mellan olika element. Om de flyter ihop eller om de står ut ifrån varandra. Typografi har vi pratat om tidigare. Space, vi har pratat om tomt utrymme som bara är white space. I detta fallet när man pratar om space, rymd som designelement, så handlar det om hur mycket plats eller den platsen som finns mellan olika element. Och olika element på sidan, det skulle kunna vara olika regioner då. Header, footer, main, sidebar, andra delar. Bilder är designelement, olika former av bilder. Det kan vara bakgrundsbilder naturligtvis. Det kan vara bilder som ligger i flashen, flashdiven där uppe. Det kan vara bilder som ligger i själva innehållet som man också skulle kunna vilja hävda att det är designelement. Andra designelement som vi kan jobba med, genomskinlighet. Det är så Emil lekte med det igår. Vi kan prata om 3D-effekter. Det finns en hel del 3D-effekter som man kan uppnå med CSS 3D-transformation som man kan använda på sin design för att få den att se lite annorlunda ut. Så mycket om de designelementen. Och den första uppgiften som ni ska göra i den första temauppgiften, så handlar det om att man bara ska leka med designelement. Vi håller oss till dem. Och så ska man göra något tema och man ska prata om vilka designelement man har valt och så applicerar man dem på sitt tema enligt någon tanke. Så. Skillnaden mellan designelement och designprinciper. Så om jag säger att designelementen är någon form av sån här konkret metodverktyg för att jag kan få någonting att hända. Om jag sätter en punkt eller en ruta eller drar en linje, en underline under en rubrik, så är det bara liksom ett verktyg jag gör. Fast den kan påverka något hur man upplever sidan. Den kanske delar in i regioner och sånt där. Men det är bara olika små designelement. Sen om det ska bilda någon form av helhet, någon liten abstrakt helhet, så väljer vi att kalla det designprinciper istället. Så om vi ska hårdra det så försöker vi särskilja det. I alla fall inom ramen för detta kursmomentet så försöker vi särskilja. Så designelement, konkret verktyg, men en designprincip, någonting mer sånt abstrakt upplevelse av designen, hur man upplever det. Vi kan titta på några exempel av vi ska snart titta på dem då. Så. Jag har några exempel på olika designprinciper, ska vi ta dem. Men de handlar lite om att försöka sätta ord på saker. Som den där tavlan vi tittade på. Och så var det liksom, det var streck som var gjorda i något mönster som gick runt. Okej, det var bara vanliga streck. Ett mönster. Men om man tänker vad man fick för känsla när man tittade på det, eller vad det försökte representera, så kanske det var att det var en storm i natt. Så att det var någon form av rörelse som de, så som man hade gjort de strecken i tavlan, så kunde man uppleva någon form av rörelse. Så de här designprinciperna, det får vara sånt, lite så mer abstrakt hur vi upplever det. Men vi kan använda dem för att sätta termer på saker som vi ser i en hel webbplatsdesign. Kanske är det sånt som man saknar. Så. Vi kanske inte saknar ett streck eller en punkt, men vi kanske saknar en form av balans eller enhetlighet, eller den är för kaotisk. Vi skulle vilja ha lite mer vad det nu skulle vara. Vi kikar på några av dem. Så
Den andra uppgiften är kursmomentet. Vi ska bygga två teman då. Så den första var på designelement och den andra fokuserar vi bara på designprinciper och pratar om dem då. Så ta några. Vi kan ta dem lite uppifrån och ner. Så vi har enhetlighet och harmoni. Så någonstans kan man få en, när saker och ting stämmer överens, så kan man känna att de kan ha någon enhetlighet. De hör ihop. Det finns ingen sak som sticker ut. Man kan uppleva ett lugn och en harmoni i det. Så det kan det vara. Enhetlighet och harmoni kan vara en sån betyg eller checkbox som jag skulle kunna titta på en webbplats. Någon motsats till det? Det skulle kunna vara att man använder designprinciper för att variation. Man har olika typ av, man varierar ett mönster eller man varierar olika former. Och så kan man få webbplatsen att se lite annorlunda ut. Så variation kan vara en sån designprincip. En annan kan vara lite så. Motsatsen till enhetlighet och harmoni skulle kunna vara när man väljer att lyfta fram några element på sidan så att de blir mer dominerade. De får mer, ja, de blir mer synliga. Ja. Man kanske bara lägger någon, hela sidan är vit, men jag gör en del till mörk bakgrundsfärg. Ja, det är mycket möjligt att ögat skulle fastna på den då. Då kanske det helt plötsligt inte är någon harmonisk sida för att det är någon liten del i sidan som sticker ut väldigt mycket. Som dominerar sidan på grund av någonting som är ut. Så, enhetlighet, harmoni, variation, dominans and faces är beteckningar på då designprinciper. En annan kan vara balans. Kan du uppleva att elementen på en sida har en balans mellan varandra? Kanske är det, man tittar på sidan så är det olika delar och det är lika mycket text på den sidan som det är på den sidan. En bild i mitten. Så det, då kan det vara balans, kan man på något sätt dela in i symmetrisk balans. Då är det likadan typ av element på ena sidan som det är på andra sidan. Ser likadant ut. Men man kan också ha någon form av asymmetrisk balans där det är någon kollektion av objekt på ena sidan och en annan kollektion på andra sidan. Men ändå så får man någon form av balanskänsla för det. Andra designprinciper som vi kan jobba med i andra övningen. Till exempel perspektiv. Avstånd mellan element. Det kan vara avstånd mellan element i ett 2D-plan. Det skulle också kunna vara det i ett 3D-plan. Fler direction eller rörelse eller movement. Att man kan skapa någon form av känsla av att det händer någonting. Till skillnad från att designen är statisk. Ingenting händer. Kan man få saker att röra sig? Vad skulle man kunna få saker att röra sig med? Ja, man skulle nog kunna få det med en färg som går från ett läge till ett annat. Man skulle kunna få använda bilder som har någon element av rörelse i sig. Ja. Fler designprinciper. Att jobba med skala och proportioner. Att göra vissa saker mindre, andra saker större. Så de skiljer sig till varandra. Att jobba med likheter och kontraster. Att ha saker är lika över hela sidan. Eller saker har kontraster till varandra. Och olika sätt att jobba med likhet och kontraster skulle kunna vara med rymden eller positionen eller formen på olika objekt. Hur de förhåller sig till varandra. Storlek, färg, typografi. Så vi har ett antal olika sådana. Mer lösa, eller jag vet inte, abstrakta. Lösa sådana principer för hur man kan jobba med en webbplatsdesign. Och tanken är att vi gör det i andra övningen då. Jag försökte få fram ett exakt facit på vilka designprinciper som man normalt jobbar med ute då. Men om jag tittar på det läsmaterialet som finns med i kursen. Så har boken tar upp vissa designprinciper. Wikipedia har en annan klassificering. Dokumentet från Visual Literacy
har ytterligare en då så, kategorisering av vad de benämner som designprinciper. Den webbplatsen som Emil tyckte så bra om igår, canva.com, som jag tror funkar jättebra för att jobba med temana i detta kursmomentet och få inspiration därifrån. De nästan klumpar ihop både designprinciper och designelement i 20 olika riktlinjer som de har. Så det är inte klockrent vad folk ute på stan tycker är designprincip, designelement, ibland flyter det ihop. Men när ni gör uppgifterna, så den första så försöker vi bara fokusera på att leka med designelementen och applicera dem på temat. Och vi ska plocka ut 5 stycken olika element och så ska vi applicera dem och prata om hur vi gjorde. Och i nästa tema så ska vi försöka jobba med designprinciper. Och så försöker vi prata i de termerna och vad det är vi vill lyfta fram och hur vi gjorde det. Så blir det en bra träning på det i alla fall. Och när ni gör det så försök gärna använda, om ni använder någon form av källa där ni säger okej, jag tog de här begreppen ifrån canva.com-materialet eller jag tog dem från Wikipedia. Så om ni använder den källan så vet man vad man kan förvänta sig. För då har ni en plan i alla fall på det. Så kan man göra. Bra. Har vi några tips? Det kommer om 05. 06. Ska vi se. Jag försökte skicka med några tips hur man kan, vad man kan, skulle kunna jobba med för, och nu blir det lite blandat då. Designelement. Och designprincip. En sak som jag gärna ser att ni gör när ni gör temana, att ni använder layouten och att ni jobbar med hela bredden på sidan kontra centrera vissa delar. Så försök leka och testa om ni lägger till exempel den här flashen och om ni väljer att ha bilder där i eller någonting annat. Vad händer om ni lägger den till 100% bredd eller bara då en maxbredd? Så lek med hela sidan och pröva gärna olika varianter så ni ser hur det känns att jobba med. White space. Jag skrev med hela höjden, jag vet inte riktigt. Om man har innehåll på en webbsida och så har man färglagt foten. Så jag släpper den förresten. Jag gör den. Om ni har en webbsida som inte har så mycket innehåll och så har ni olika färgläggning på foten och den sista delen som går till slutet på webbsidans nedre del. Försök ändå få det att hänga samman då, så att det inte ser olika ut på små sidor och det ser olika ut på stora sidor som sträcker sig över hela sidans höjd. Ja, lite svårt att förklara. Jag går vidare, jag släpper det. Okej. Fler tips hur man kan jobba med de lösa uppgifterna. Om vi tar form så handlar det om de olika regionerna vi har på sidan. Header, flash, sidebar, footer. Och vad man skulle kunna göra där, man kan bara jobba med border och ramar för att uppnå olika effekter. Man kan jobba med shadow effects, höja upp saker som får någon liten 3D-effekt bakom med form av borders. Igen, genomskinlighet, opacity, kan vi få någonting. Och om vi tänker att olika delar av sidan då är de här regionerna, så kan vi ge dem olika utseende för att antingen uppnå någon enhetlighet eller balans mellan alla delarna på sidan. Eller om vi vill höja upp någonting, ge det mer kontrast, mer dominerande plats på sidan. Så kan vi jobba med sidans olika former då, eller regioner, de delarna på sidan som är slår ihop alltihopa. Något annat uppenbart som vi kan jobba med är färger då. Vi kan även här så kan vi använda färger på olika sätt för att skapa någon form av enhetlighet, så lugn, harmoni, balans, balanserade färger som hänger ihop.
Eller så väljer vi, genom att välja vissa färgschema, så skulle vi kunna uppnå en mycket mer så. Någon form av kontrastrik känsla. Vi kan ha starka färger. Vi kan lyfta fram vissa saker på sidan, ge dem en viss så dominerande plats genom att använda färger. Gradienter, den typen av gradienter där en färg går från ett läge till ett annat, skulle kunna ge någon form av rörelse i en webbsida så att vi kan få någonting händer, någonting sker. Man får en känsla av att det blir inte jätteplatt. Så det. Gradienter kan vara ett trevligt sätt att jobba med designen. Bilder. Också ett sätt att jobba med designen nu då. Och nu har ni ett sånt kursmoment 6. Har ni inte gjort ett tema där ni har en fet bakgrundsbild så kanske ni ska pröva att göra det nu. Antingen bara om det är så en bakgrundsbild som ger vissa texturer. Eller om det är en bakgrundsbild som sträcker sig över hela. Och lite som den här platsen vi såg förut som var väldigt videoinspirerad då, men någon sån bild som täcker hela webbplatsens bakgrund och så lite genom. Ja, lite som Emil visade med häromdagen då, igår. Så bilder och bakgrundsbilder. Eventuellt flash och headbilder skulle man kunna jobba med. Om man vill att någon, om man vill poängtera någonting visst, det kan man göra. Jag kan också tänka mig att man jobbar med bilder i innehållet. Så i detta fallet då så kanske man inte kan styra. Man kan inte enbart styra en webbsidas design med hjälp av stylesheeten. Utan man kan också placera bilder i innehållet för att ge den en viss känsla. Så då kanske man måste jobba med det med då. Och gör man det i uppgiften så kanske man ska göra en egen sida just för detta temat. Där man väljer att visualisera då mer med bilder i innehållet. Och när man väljer bilder så kan man då tänka, bara en bild kan ju ha någon, den kan ha olika färger, den kan ha en form, den kan ha ett djup i sig. En bild kan medföra rörelse i webbplatsen. Så bara en bild kan ge flera sådana olika designprinciper att vi upplever dem. Så. Jag har några tips till. Små saker som man kan leka med i kursmomentet. CSS-animeringar. Ett koncept inom CSS där man kan få animeringar att hända i webbplatsen. Om vi tar någonstans tror att vi har en. Jag tror att vi har någon liten form av animering i DB Web. Om för musen över ett objekt så tycker man att det är trevligt med grön färg. Men det ger ändå någon form av, jag skulle säga att den här typen av småsakeffekter ger. Ja, jag skulle tolka det som att ge någon form av rörelse. Det behöver ju liksom att jag håller musen över och rör det. Men den typen av små animationer som det kan vara. Kan göra att vi uppfyller så små vissa designprinciper. Det är, om vi tittar på en sån webbplats som vi såg från början med han artisten, så är det naturligtvis, det finns en hel del så JavaScript-baserad programmering och sånt som kanske behövs för att man ska kunna lyckas med en sån webbplats. Eventuellt, kanske. Till viss del så klarar man sig mycket med CSS och animeringar. Och den tekniken som man. Om vi bara pratar om den här typen av enklare saker som vi vill få hända på en webbplats. Så försöker vi inte att använda JavaScript till det. Utan vi kan försöka hålla oss vid den typen av CSS-animeringar som finns. Det funkar bättre på. Kan funka bättre på små enheter. Det kan vara mindre resurskrävande. Eftersom det är inhackat i webbläsarens hantering. Och JavaScript tillför ett extra språk utanför. Så det kan vara lite trögare, lite mer krävande. Så vi ska ju inte göra JavaScript i denna kursen. Så vi kan hålla oss vid CSS-animeringar. En sak som jag noterade när jag tittade lite på CSS-animeringar. Det var att man använde en hel del SVG som bilder.
Ni kommer ihåg att vi pratade om SVG förra veckan. Bilder som hade ett markup som man kunde skriva med markup-språk och som man kunde peta på med CSS-kod. Så då kan man skriva CSS-animeringar som ger någon form av rörelsedynamik, någonting händer. Och så kan man ha eller SVG-bilder som rör sig, ändrar sig. Och det är också då ett effektivt sätt som mer effektivt än att kanske använda liksom PNG-bilder som man byter ut fram och tillbaka. CSS-animeringar kan vara någonting man skulle kunna leka med i detta kursmomentet. Likadant som man kan leka med CSS-transforms som kan få en div att vända och vrida på sig lite. Om man vänder och vrider på en div, oavsett om det är 2D-rörelse eller 3D-rörelse, så är det ju någonting som händer, någonting som man inte är van vid, någonting som man inte kanske förväntade sig på webbsidan. Så man vinklar, kanske bara små vinklar, vrider lite på den och så får man någonting att hända. Så kanske kan det vara någonting man vill leka med, bara för testa. Se om det ger någonting eller se om det blir liksom för mycket. Så. Jag tror att om vi ska ta för att få inspiration och lösa kursmomenten då, kursmomentet och främst de två olika temana som man jobbar med, om man känner att man behöver det, så naturligtvis de olika läsanvisningarna som finns och framförallt kanske den som Emil visade där man hade 20 stycken olika designprinciper, designelement som man kunde jobba med. Även väldigt bra förklarat. Så där kan man välja att jobba med. Jag märkte att när jag själv försökte sitta och få någon form av inspiration så okej. Okay. Jag kan pröva CodePen Effects. Det kan jag göra. Jag kan söka på CSS-effekter eller andra typer av sådana små effekter som jag kan få. Och visst, en del av dem ser väldigt udda ut. Men just nu så spelar det inte så stor roll om våra teman är jättesnygga eller inte. För vi bara tränar på olika effekter så ser vi hur det blir. Vi försöker komponera dem så det blir snygga. Men framförallt så vill vi bara försöka träna och använda dem. En annan variant som jag... Om jag vill ha inspiration. Jag fastnar lite. Vi har varit här förut. Men Google bildsök är rätt så bra för att... Och det ger... Om man lyckas kombinera sin... Nu letade jag efter designprincipen för balans. Och så vill jag se... Okej, hur kan det se ut på en webbplats? Okej då. Ja, jag fastnade för den där. Bland annat... Någon form av balans där man har ett objekt i mitten och sen har man lika mycket text i höger, lika mycket text i vänster. Så det var ett sätt att jobba med det i ett sammanhang. Där hade vi någon annan variant som man också då uppnår någon form av balans i form av två olika färger. Och sen så är det symmetrisk balans för de ser likadana ut men de är spegelvända. Så vill man ha inspiration så kan det väl vara tips där man kan leta det då. Så... Vi vet ni vad? Vi tar 5 minuter paus, gör vi. Nej, vi tar 10 minuter paus, gör vi. Sen kan jag prata lite kort om projektet och sen så har jag lite exempelbilder ifrån någon dålig design. Så kan vi avsluta med också. Men vi tar 10 minuter så börjar vi i 14:10 igen.
Detta är årets sista stream. Har du tänkt på det? Vi kan streama hela dagen imorgon från labbsalen. Ja, om vi inte räknar in Henrik. Jag vet inte om man ska streama eftermiddag. Du är icke imponerad av Angular. Det är inte så mycket frågor i designgitterchatten. Eller i designforumet alls. Eller så är det att jag tycker inte att det är speciellt mycket frågor. I min världsbild av mycket frågor. Jag vet inte hur jag ska tolka det. Vi konstaterar att det är inte jättemycket frågor. Vi tolkar inte. Tigersågen, ja. Ja, men vi har faktiskt gjort rätt så mycket med kursen. Vet du hur många teman de skulle göra första gången detta kurs som inte fanns? Sex stycken, ja. Så nu är vi ner på två.
Ja. Så de som... Alltså för 2 år sedan gjorde de 6 teman i Kusman 6. Det tyckte jag var rätt trist. Nu gör vi 2. Ja. Ja. Ja, Esqvist, han måste ju vara när han gör en sån webbplats. Eller han har i alla fall varit med och göra den. Vi skriver hela denna webbplatsen på Esqvist. Det är bara hans webbplats, säger vi. Ja, ja, självklart. Och det är bara för att han har gått till... Ja. Ja. Nu kom jag ju, nu stängde jag nästan av ljudet. Ja, det gjorde jag. Vad var den? Proveniens. Proveniens. Jag fick fram att jag skulle prata om proveniens av DBWebSE. Vara eller icke vara. Om det fanns någon proveniens bakom. Någon själ. Ja. Ja, om man väljer att berätta en... Nu kör vi. Vi hedrar webbprogrammerare Esqvist idag, gör vi. Genom att visa hans nya webbplats. Var Esqvist klar med exjobbet? Ja, det tror jag. Eftersom han har varit med och gjort en sån fin webbplats så säger vi att det tror vi. Vi tror att han är klar. Nu ska det väl funka då. Titta, nu får vi alla. Nu vi fick nog inte alla ljudspåren innan. Och så måste det var jätteroligt att skriva ju. Det där kom det. Jag vet inte hur man får flagga. Jaha. Det här är CSS-flaggorna som Niklas har jobbat med. Ja, det är, så är det ju. Ja. Titta. Har du kommit svenska flaggan med? Ja. Ja. Tänk om det bara var den här typen av webbplatser vi skulle lära ut. Bara CSS-flaggor ska vi lära dem. Nej, hur ska vi kunna kolla det? Hur ska jag kunna klura ut vad det där är? Där! En background image? Nej, men den... Ja, jo, faktiskt. En SVG-flagga. Fast den är inkluderad i... den är inkluderad i stylesheeten i form av en data-URI. Oj, hjälp. Ja, det kunde jag inte riktigt.
Men den är den B64-kodad bild i form av SVG inkluderad inuti stylesheeten. Ja. Mm. Ja. Men det är också en så som man pratade om att den här webbplatsen, hur de skalar den, att det är flat file content, att de bara kan explodera upp webbplatser på nya platser om det skulle behövas beroende på belastning. Så finns det ju en fördel att ha all data som detta då är flaggor. Det ligger i sidan på en och samma gång och vi behöver inte ha då. Tänk om vi skulle ha, hur många flaggor finns det? Ja, det finns många flaggor. Så kan man ju inte hämta dem med en request för varje, funkar ju inte. Man kan ha en flaggsprite, kunde man haft. Men då måste man ha en bild, och då blir det svårt att göra den effekten på flaggorna när de åker så, även om man kan göra det. Men det skulle nog vara kostsamt att göra det med en PNG-bild. Mer effektivt med en SVG-bild. Mm. Ja, jag är som vanligt då kluven med inline CSS. CSS blir större, men det går ju snabbare och mindre requester, men det är inte en mix av det, är nog bra. Ny kurs. Web performance. Så, nu ska vi se. Nu ska vi avsluta. Nej, var är vi någonstans? Gud, vad han har pratat, Mikael. Så. Sopp. Okej, ska vi avsluta. Sista streamen innan jul. Ups. Så får det vara. Två saker. Jag har lite roliga bilder på bad design. Så kan vi se vad vi kan lära oss om det. Men innan vi talar om så... Någonting om projekt och examination. Det är fortfarande gulmarkerat. För Mikael, han gjorde en massa andra saker innan lunchen. Jag tar bort gulmarkeringen på projektet. Innan dagen är slut. Så jag går och gör det direkt efter här då. Jag ska bara läsa igenom det projektet som ligger där. Jag kommer använda det som bas. Och det kommer vara ungefär samma stil på det. Det kommer finnas med någon del där man ska skriva. Så en analys skriva del. Det finns det med. Jag tror att det kommer vara både en obligatorisk del och en valfri. Så skriver man lite mer så kan man få lite extra poäng. Sen ska man skapa webbplats. Skapa helt ny webbplats. Så man får ta en kopia på allting man har eller hur man nu väljer att göra då. Man börjar om från början. Bygger en webbplats åt någon kund. Och så bygger man ett tema där. Det kommer finnas olika kunder som man kan få olika. Man kan nästan välja vilken typ av tema man vill göra då. Vill man göra artisttema? Vill man göra company? Företagstema? Vill man göra en personlig tema som man kan använda till sin blivande egen webbplats CV? Så finns det de möjligheterna också då. Skapa webbplats. Bygg tema. Tror det kommer finnas med någon uppgift där man kan bygga två teman. Så man kan bygga ett primärtema och ett alternativtema. Och så skriva lite om vad man har använt för... designelement, designprinciper och lite sånt då. Så i stort sett liknande projekt som ligger ute, men jag ska bara gå igenom det och ta bort den gula rutan längst upp ska jag göra. Och det gör jag innan dagen är slut då. Och när det är klart så är det jul och nästa hållpunkt är, nu har vi redovisning. Detta är en torsdagskurs. Torsdagen är det 17 januari, kan det vara det? Ja, det står i lektionsplanen. Men på torsdagen är det i alla fall. Så inlämning på onsdag midnatt. Bra! Avslutningsvis, ska vi kika på lite bilder? Ja, lite bilder. Ska vi se förslag på exempel när designen inte höll eller när det blev lite dåligt. Ska vi kika och se. Så det är en massa bilder är det. Och kör vi.
Och då måste man titta på de här bilderna och så måste man försöka förstå vad det är för någonting. Men den första bilden, om jag kommer med en förklaring, det är samma företag som har gjort dem. Men den ena, samma design, samma färg, samma utseende båda då. Men det som sticker ut på den här bilden, om det inte är tydligt, så är det då att den ena dödar man insekter med. Så det är en sån skadespray, medan den andra då är någonting man använder för att laga mat med. Så då är hela tanken, okej, hur bra blev den designen då? Den funkar ju bara för sig, men när man sätter dem där ihop och kanske när användaren har båda två i samma skåp hemma, så kan det ju bli lite udda då. Så att, kanske bra design, bra tanke, men det blev lite udda när man kombinerade på något visst sätt. Så jag har ett par sådana bilder till, så vi kan kika på dem då. De är lite roliga också. Ja. Här är en bild för en... The Computer Doctors, vi kan tänka oss att de lagar datorer. Och ja, det är en skylt liksom. Men om man tittar på bilden så kan man eventuellt uppfatta någonting som ser lite udda ut och som får en att hicka till. Och så kan man fråga sig om det är medvetet eller inte. Det vet vi inte liksom. Man kan göra medvetna sådana här saker. Men för att hjälpa på traven då, så eventuellt beroende på ens fantasinivå så kan man uppfatta den där delen olika då. Igen då, med flit eller inte, vi vet inte. Alltså, de är ändå roliga, de här bilderna. Jag tycker de är skoj. En annan bild som man kan vi hänvisa då till typografi och val av typografi och hur de hänger ihop. Ja, så liksom avståndet mellan de två bokstäverna, för det är två bokstäver, jag lovar. L och I skulle kanske vara lite mer, för att annars så kanske det ser ut som ett U, vilket ger någon helt annan betydelse. Ja, okay. Så. Jag lämnar den bilden. En tidning. Tidning där den som har då layoutat den här rubriken någonstans har tänkt till. Och så, den handlar naturligtvis om grapefrukt. Och så tar man då liksom en del av grapefrukt för att representera G-et. Så det är en fin tanke, men man kan ju fråga sig om den verkligen höll då. Jag kan tycka att kanske den texten som är kvar och att det där ska bli ett G. Ja, man kan tolka det. Och då får det också någon helt annan betydelse. Jag tror inte riktigt det var meningen faktiskt. Men det är fortfarande skoj. Den är inte riktigt skoj, men den blir väldigt udda. Och den kan ju vara lite tragisk i sig när man tidningsmänniskan som har skapat den här sidan. Det blev ju inte bra. Och poängen med denna bilden då, det är någon som trillar ner och dör ifrån det där. Så att det är en tragisk grej. Men sen när man kombinerar det med någon en reklam längst ner som gör... ja, det blir väldigt udda. Och så blir det roligt, men... Det är inte riktigt meningen. Så ibland gör man saker med bra tanke, men så blir det fel. Den är också så. Det är en sån effekt av hur man ser saker och hur man ser att saker hänger ihop. Så att okay, man får inte röka och säkerheten är viktig. Men så som man har placerat ut de här texterna på den här båten då. Inte röka, viktigt med säkerhet. Blir ju liksom, man läser nog kanske den där bilden, den delen först. Inte säkerhet. Och först så röker vi. Så hur man placerar... Och det har ju faktiskt med designprinciper att göra. I enhetlighet, hur man väljer att placera objekten i förhållande till varandra gör att vi tittar på dem på ett visst sätt. Det ser ut som att det hänger ihop även om det är liksom rött och svart. Ja. No safe. Den hade nog blivit som de tänkte om man hade justerat om dem där. No smoking där borta istället och safety first där borta. Nu funkar inte riktigt. Man uppfattade dem fel och det är inte alltid som man har tänkt på det. Jag är osäker på om denna pennan är på skoj eller om den är på riktigt. Kanske är det någon som har gjort den bara för man ska skoja då. Men om vi säger om den vore på riktigt.
så är ju liksom budskapet i början är ju jättebra. Och det är klart, det sprider man ut i skolan. Och så vi låtsas att den är på riktigt, för den kan ju vara på riktigt. Och så tänker man liksom inte hela vägen in i ens design liksom, att pennan, att man, vad heter det, man vässar pennan och så blir det liksom budskapet helt annorlunda. Ja, jag är osäker på om den är riktig, men det hade ju varit illa om den var riktig faktiskt. Kanske var den det. Den här bilden är en tricky one. Här får man försöka leta och använda sin fantasi om man hittar det som är udda i bilden. Och om man då vet inte riktigt vad det säger om ens fantasi, men det är väldigt lätt att fokusera på saker ibland. Så att den har ju någon, hela den här bron och den här konstruktionen som är i det med broräcket har ju någon form. Och när ljuset faller på den och skuggan, så får man en hel rad som ser ut som en pinne eller något. Och som vissa människor kan uppfatta som några varianter. Så då kan det bli roligt. Väldigt ludda effekt. Och så kan man ju fråga sig, välskolade arkitekter, när de tänkte de på detta? Den som gjorde detta. Hade han liksom, var det hans plan att det skulle vara så här? Det kanske var med flit. Ja. De är fortfarande roliga, de här bilderna. Men det är liksom, man har designat, man har en bra tanke, men när man applicerar det någonstans i ett sammanhang så är det någonting som händer udda då. Så ja, vad ska detta vara? Hon är ju jättesöt naturligtvis, men just när hennes näsa kommer på pusslet precis i den bilden, så får hon en jättestor näsa. Så det är klart, det blir ju alltid så i pussel. Men när man lyfter ut det och förstorar upp bara den lilla delen, så är det klart att det blir lite roligt. Men det är svårt som designer att skydda sig mot en sån liten sak. Det blir mest en kul grej. Jag vet inte om den är liksom rolig, men det blir också, man läser saker i ett sammanhang och så får man då hänga ihop liksom, och så blir det helt plötsligt någon annan innebörd och så blir det väldigt roligt då. Jag antar att när man designar saker och liksom lyfter fram det, så ska man tänka både på det ena och det andra också, hur det funkar i ett sammanhang. Den kanske är rolig egentligen. Det är en lekplats, elefant liksom. Och det är klart att man ska göra någon sån, vad är det? Vad heter det? Rutschkana i en elefant. Det är ett naturligt sätt att göra det då, men det blir väldigt, man kan få, ska jag säga, den som tittar på designen får ju massa associationer och sånt där. Ibland är det skoj. Ibland lyfter det fram designen. Ibland så kan det krascha designen helt och hållet då. Oklar vad detta är, men just på denna bilden så handlar det om texten där uppe, och så ska man försöka läsa ut vad texten handlar om, och jag tror att det är en djuraffär på något sätt. Och jag är faktiskt lite oklar på vad andra ordet egentligen ska vara då. För första ordet gissar jag mig till att det är animal. Så det har med djur att göra. Men det andra ordet har jag faktiskt lite svårt att utläsa. And us, säger Emil. Ja, så kan det vara. Animal and us. Djur och vi. Men det blir fel. Vi kan väl ändå vara överens om att det blir inte riktigt bra. Troligen i alla fall. Om de nu inte menar att det skulle vara så. Som sagt var. Den är också, den är lite rolig. Nej, också då. Det var jättesnyggt att sätta den här politiken som säkert skulle röstas någonstans på, liksom på en bilruta. Men det ser väldigt udda ut när man drar ner bilrutan. Så. Svårt att skydda sig, men det blir roligt liksom. Det blir kul. Kanske ska ens design också vara lite så rolig och udda ibland. Och kanske de gjorde med flit. Vi hade något så här. Det var ett av partierna. Det är inte så många. Så det var något av partierna som bytte logga för något år sedan. Jag tror, vad var det? Ett L står det nog för. Och så var det en lång diskussion i vad det där L:et skulle se ut. Och vad det tolkades som. Och det tolkades också då på något. Som någon så här udda symbol. Och så funderade på om man har gjort det med flit. Bara för folk ska prata om det. Ja, kanske. Så, då har vi den sista grejen. En liten historia om Homer heter han. Homer på bilden där.
Det handlar om ett avsnitt i serien Simpson 1990. Någonstans i början på 90-talet var det. Så det var rätt så länge sedan. Homer, som han hade träffat en okänd bror som hade en bilaffär i Detroit i USA, eller en bilfirma. Så Homer åkte dit och fick jobb. Så han började där som en bildesigner, och han designade en bil som jag tror egentligen var rätt så snygg och cool och före sin tid och innehöll massa sådana här coola saker. Men den kanske för att den var före sin tid, kanske var det därför, så gick det inte så bra i det avsnittet då. Så hans brors bil, de som byggde bilar där, gick i konkurs. Så. Och så kraschade det. Och så är det ändå. Det var rätt länge sedan. På den tiden så var staden Detroit ett maktcentra i USA för bilproduktion. Nu är det ju inte det, för nu är staden Detroit ett sånt där mecka för urban explorer med mängder av nedlagda fabriker och liksom lite krisartat, för det var en hel bransch som pajade då. Så. Om vi då är lite elaka så drar vi Homers insats på designområdet för bilar som kraschade hans broders företag. Och så försöker vi på något sätt jämföra det, för det var i Detroit det hände. Och så, nu var det ju inte riktigt Homers design som gjorde att hela staden Detroit kraschade och allting ser ut så här nu då, för den här bilden är från Detroit, från en av de bilfabrikerna som var liksom rätt så populära när det avsnittet gick. Men ändå så försöker vi på något sätt skaffa oss vi bygger ett talesätt, gör vi, om det tillåts. Att koppla Homers design och den där bilen som kraschade hans broders företag. Att en design som kanske inte var så bra, och detta var det kanske före sin tid, men den passade inte in, kan få sådana katastrofala effekter på någonting. Kanske inte är det inte alltid så, men vi väljer ändå att göra ett sånt talesätt. Om vi gör någon design som kanske inte riktigt är lämpad för det vi håller på med, så kallar vi det att kolla läget, liksom. Håller du på med en Homer design nu eller inte? Och så kopplar vi det till en Homer Simpson gör en dålig bil och hela Detroit kraschar. Lite långsökt, men ändå inte. Så försök ta med det som ett litet trick för att ha lite koll på din design, om den passar eller inte. Och med det så stänger vi butiken. Jag har inga mer saker. Jag ska gå och ta bort den gula rutan på kursens projekt och släppa den senare i eftermiddag då. Och har ni kommit till komma om 06, så hoppas jag att ni får leka lite då med design element och designprinciper, för att träna lite på vad det kan vara för någonting. Och en klassisk bild. Vi har troligen inga, vi har nog inga frågor på det, va? Om det är någonting så är jag kvar lite en stund. Annars så syns vi som vanligt i forum, chatt. Och har ni några frågor i salen så får ni bara höjta till sen när jag stänger ner här då. Jag stänger ner strax.